Ja, vad ska man göra här då? Det är ett berg här, så jag tänkte, Sverige har ju nu, det var en sån här förvirrad svensk som har gått omkring på Mount Everest igen, vet ni. Och när jag ser berget här framför så kommer jag att tänka på Mount Everest. Jag har skrivit en liten visa. Jag är inte intresserad av de här som klättrar upp på berg. Jag tycker snömannen är mycket mer intressant. Tycker inte ni det? Eller som lokalbefolkningen kallar honom, Getin. Getin. Jag har skrivit en liten visa på en stulen melodi som heter Snömannens sång. Den ska ni få höra nu. För jag månar om de här som är lite udda. Tänk att leva där i Tibet och ingen tror på en. Vilket helsike. Jag har säkert inte tillgång till någon psykolog heller så han kan snacka ut och sådär. Ni känner igen den här melodin. Det är en gammal Fridolf Rudin-rökare. Ska vi se hur det går. Och det finns väl inget som är så härligt som snömannens sång. Du har nog hört den någon gång. Jag brukar yla i kyla från min isbalkong. Eller så pulsa i päls och i lama kalsong. För här upp på höga Himalaya, där är det toppen att knalla runt. Tyvärr så blir de som ser mig skraja, som är bekantskapen blir ett tunt. Jag brukar ropa kom allihopa när jag får se en expedition. För varje gäst på Everest, de är välkomna på fest. Jag har försökt per annonsmigen dejelig mö. För man blir trött på att blott krama snö. Det vore osant att påstå att de står i kö, fast jag kan erbjuda frisk luft och ostörd miljö. För här bland snöbollar och snödroppar, där skall min utvalda finna ro och höra bland Himalayas toppar min sång I only have eyes for you. Jag är ej kretig, jag är ej fletig, jag är en geti med hull och hår. Fast när jag går, jag lämnar spår som ingen människa förstår. Hej! Jag håller på sen 70 nu och böka så här. Det är rätt roligt. Fortfarande är så att man träffar folk och de säger att ja, du trallare har det förstås, men vad jobbar du med då? Det har jag också frågat mig många gånger. Jag menar, och en dag i en så kallad poet eller någon som försöker skriva ett verk kan kanske se ut så här. Jag flätar ett rim med rimflätningslim. Jag fäster ett ord vid ett annat. Nu fäster jag ordet förbannat vid det lilla ordet bra. Det är vad jag gjort idag. Förbannat bra. Ja, ofta blir det liksom inte mer. Ja,